Tjena och välkomna tillbaka till en vlogg som jag helt plötsligt tänkte göra. Fast jag sa att jag skulle göra en vlogg på en fredag. Men nu ska jag inte gå igen så mycket på det där. För som vanligt så är jag fucking sen. Och jag gör en vlogg istället för att dra till skolan. Och det gör att jag kommer mer sent. Och nu står jag och pratar och fortsätter. Ja. Ikväll blir det, eller ifall jag säger idag blir det en vlogg. Så ja, nu taggar vi. För jag har lagt ut en ny video. Så in och kolla på den också. Den kommer vara här, tror jag. Om jag inte fuckar upp det. Här kommer den vara precis. Där ska ni se. Men nu drar vi till skolan. Jalla. Nu är Mugambo Studios på väg till skolan. Jag vågar inte filma innan för att det är fucking mycket bilar. Och jag kan inte se någonting med de här glasögonen som jag har på mig. Solglasögonen. Men nu är jag på väg till skolan och det är den här vägen jag tar. Precis mitt i vägen. Med Agge. Alltså jag tog bort mina, jag vet inte om jag tog bort dem, jag tror jag glömde laga. Jag tror jag la mina glasögon hemma. Alltså antingen så glömde jag dem hemma, mina riktiga glasögon, mina vanliga glasögon. Eller så har jag tagit bort dem på vägen till skolan i morse. Och precis som alla dagar så var jag tvungen att ta bort den idag. Jag var fan körning idag. Så jag var tvungen att dra. Jag var tvungen att dra till, vad fan heter det, optiken och fixa linser. Så jag kunde köra fixa linser bara för idag. Oh my god. Så fuck vad det blåser. Så nu är jag på väg från det, från optiken till skolan. Och tagga fysik. Och jag filmar med mobilen och jag typ... Jag tror inte jag orkar filma så mycket med mobilen. Så jag ska försöka ladda en kamera till dess. Ja, och jag vet inte hur mycket ni får hänga med i skolan idag för en data. Jag vet inte, kameran är död. Hör ni typ hur anfådd jag är när jag pratar? Alltså grejen är att jag typ fan inte kör kondition träning på jättelänge och jag typ började köra det förra helgen. Och jag brukar inte ha så här dålig kondition, men det är typ bara för att jag slutade springa så mycket så jag kör gym istället och nu har jag lagt på fett mycket och så vidare. Så jag har fått fett dålig kondition, så time to go back on that. Ja. Och jag sätter på fysiken nu. Asir vill vara med, jag tänkte inte filma, jag vet inte hur mycket ni hör, folk pratar. Men Asir vill vara med, så jag gör det här för en skull. Ja, sitt inte där. Men du måste ta ett skatt. Du vill ju vara med. Asså, njut av kameran nu. Det här är sista gången du är med. Nu är jag på väg hem och Lo försöker cykla ifrån kameran. Jag cyklar med Lo och Veta. Vad fan heter du? Ska Dennis? Denna. Ska jag säga din Insta, Dennis? Ja, följ nu. Prime denna. Ja, följ prime denna där ni får tips om hur ni ska träna. Ja, jag lovar er. Det ska ses muskler. Samma... Thank you.
så jävla trött så jag vet typ inte vad jag ska säga. Ja, jag är hemma, tänkte jag ska dra snart och övningsköra igen med pappa. Och sen hämta mina syskon och sen tänkte jag fixa den här videon och sen lägga mig och sen åka till gymmet. Så jag tänkte faktiskt avsluta den här vloggen nu. För den, jag la upp en video i morse. Just det, kolla på den. Den finns här, precis här. Jag la upp en video igår. Och sen, eller jag la upp i morse och sen känns det lite jobbigt för jag ska lägga upp en till imorgon. Men jag måste kunna hinna med allt. Så jag tänkte avsluta den här vloggen nu. Lite tråkigt att det blir lite kort, men bättre än inget. Eller hur? Okej, bra. Så. Ni som följer mig, ni ser den här knappen här. Här, tror jag. Här. Den här. Tryck på den så får ni notification, eller vad det heter. När jag lägger upp en ny video, så missar ni inte det jag lägger upp. Och ni som inte gör det, ni som inte följer mig, gärna följ mig. Kom ihåg, snart, inte så långt bort nu, så är vi uppe i 100. Och när vi är uppe i 100 så ska jag göra en Q&A. Vill ni, har ni frågor, vill ni skicka någonting, skriva någonting, så har ni mina sociala medier här nere i beskrivningen. Den heter Ismail Mahad med 3A på Insta. Och så har ni min Snapchat även där nere. Då jag kan lägga upp, när jag, då skriver jag typ när jag lägger upp videon och så vidare. Så ja, in på det och följ dem. Men det var nog allt. Så dags att avsluta denna mysiga vlogg. Ha det bra, hörni. Kom ihåg, alla är kan skillnad. Till och med.